Den här aktionen vill ni inte missa. Vi på Sportfiskarna vill såklart bidra till livlinan och det gör vi genom att auktionera ut ett exklusivt fiske här i zon 3A i Nyköpingsån. Kanske ett av Sveriges bästa vatten om man vill komma i kontakt med en stor lax eller en stor havsöring. Tillsammans med den erfarna och omåttligt populära fiskeguiden Peter Berggren kommer ni att få lära er allt ni behöver veta om tvåhandsflugfiske, om hur havsöringar beter sig, om hur laxar beter sig. Och jag vågar nästan utlova att ni också kommer få komma i kontakt med de här fiskarna. Så in och buda, och självklart så går alla pengar oavkortat till Barncancerfonden.